Hej och välkommen till en ny vlogg. Det är fredag hos oss och det kommer vara fredag hos er. Eftersom vi ligger lite efter i schemat så är det läge att dra igång den här vloggen nu för att ni ska hinna få den klockan 5. Och då ska jag ändå meddela att klockan är 11:20. Nu på morgonen har jag inte gjort så himla mycket mer än att sitta vid datorn. Det är ju mycket sånt med eget företag som ni vet. Så att mycket vid datorn har det blivit. Jag har några barn hemma och vi har fått paket. Det här med att starta upp den här merchen har ju gjort att det har varit lite mycket som behövde göras. Så att nu har jag fått ett paket här idag. Det är bläckpatroner för att vi ska kunna skriva ut, vad heter det? Ja, men följesedlar och ordrar och fakturer och allt vad det nu är. Den här handlar inte om den, utan det här, jag har inte öppnat den, men jag tror, eller vi kan ju faktiskt öppna den. Jag tror att det här ska vara sån här, gud vad heter det? Så här som man kan klistra på, som ser ut som marmor. Nej, jag har helt glömt bort vad det heter, jag kan inte öppna med en hand heller. Vi ska se. Det borde fler händer än två när det gäller sånt här. Nej. Ja, men det var så. Nu ska vi se. Ja, men så här klister. Precis. En jättestor låda för ens rulle med sånt här. Jag har faktiskt inte bestämt mig lite vad jag ska använda den till. Men jag tänker mig att jag kommer hitta ett användningsråde. Vi har ju vårt vardagsbord här inne i vardagsrummet som inte ser så roligt ut. Efter några barn. Vi liksom både äter på det där bordet och de leker och ja, sådär. Vi har även en hög, jag vet inte om du ska se. Om du ser där borta. Så kom inte hon längre med grejerna. Så där står det också en hög med såna här, för att packa grejer i. Alltså lådor, rör, ja, lite sådana där saker. Och där Rampus kommer hem, han fick värma och skotta. Alltså det är mer regeln än undantag nu att det behöver skotta för att komma in på uppfarten. Vi skulle verkligen behöva en... Det kanske låter överdrivet med en traktor, men någonting åt det hållet. Den där sketna lilla såhär, snöslunga. Alltså de funkar ju inte. Det är bara jag som tycker det. Men jag tycker det är alltid något problem. Den är liksom för liten. När det är liksom en vall som är en meter hög så är den ju för liten. Så att ja, jag vet inte. Det ska snöa i natt också. Men jag funderar på att typ imorgon höra min traktor. Om den kan komma och köra liksom bara en sväng rakt igenom vår uppfart. Den är ju ganska lång så det är ingenting man bara... Det tar ju någon timme om vi ska skotta den för hand. Speciellt nu när det är mycket snö. Men vi ska se om han får in bilen. Sen så ska han få ta med in de där paketen han ändå är där ute. Så jag får se att du har fått med allting. Sen vet jag att han har varit hämta första leveransen av merchen. Eller första, vi fick ett litet prov igår också. Men resten han var och hämta idag. Det var beställt så det blir kul. Så ska vi packa det och få iväg det på posten. Nu kommer inte det här att komma iväg förrän... Kanske imorgon. Så att det är ju helg. Så jag tänker mig att de första av er kommer föra grejer måndag, tisdag. Någonstans där. Men jag kan ju visa den första som man hämtade igår. Erik var förbi och fick med sig den här hem. De hade bara hunnit trycka en igår. Och det var den här. Så fin. Så att vi ska hämta det. Eller han har hämtat det. Vi ska försöka paketera in det. Vi ska göra lite mer arbete vid datorn. Det är snart lön. Och sen har jag faktiskt ett möte på banken inbokat. Jag behövde ett papper från banken. Och eftersom det är coronatider så var jag tvungen att boka ett möte för att kunna få det pappret. Så att det ska lite hämta vid 1:30 ungefär. Ja, det är väl där vi är just nu. Så ni får väl hänga med en par timmar så här innan vi måste redigera för att hinna få ut den till er. Det är så ibland att livet går lite fortare än vad man vill. Klockan tickar på och man hinner inte så mycket. Speciellt inte när man jobbar. Så
Men det är klart att ni ska få ut någonting idag. Så vloggen kommer klockan 5 som ni nu troligtvis ser. Sen så har vi live ikväll 9:30. Som jag hoppas ni är med på. Vi ska förresten se hur mycket snö det kommer. Det är blåst också, men om ni kollar här. Det här är alltså vårt vardagsrumsfönster. Och ni ser att snön är dit. Det är alltså en... svårt att se kanske, men... ett ganska stort berg, vi ser inte ut härifrån. Jättestor hög är det. Och även här kan man ju se. I uterummet. Kanske är svårt för er att se. Men det har ju kanten liksom här uppe för att det är blåst. Erik pratade om att han kanske ville skotta. Jag vet inte hur mycket glasen tål riktigt. Alltså om det trycker emot. Och som ni ser har vi fortfarande julstjärnen uppe. Men jag tyckte de var så fina. Jag vet inte om jag tycker att de liksom skriker jul. Så att vi behåller dem en vecka eller två till. Tänker jag. Det var ju så mysigt sken där ute. Skriker inte jul rött så tänker jag att då kan man faktiskt ha kvar det. Eller? Ingen som ser på den här sidan i alla fall, det är bara vi. Men vi har fått alltså jättemycket snö. Han precis sagt ut och skottar nu, det ser ju. Och det ska komma mer i natt igen. Jag tycker det är kul med snö, men alltså det kan ju ge sig någon gång bara. Eller snöa på rakt ner. Inte på tvären som det har gjort nu de sista gångerna. Jaha hörrni, då är jag hemma och klockan är 12:15. Jag har varit hemma en liten stund, men jag har varit ute och skottat snö så jag är helt svettig. Eftersom det kommer 1 miljon meter snö igen. Alltså nu är det jättekul med snö. Äntligen kom snön. Men nu räcker det ett tag. Tack! Jag har skottat in mig och vi hade också fått paket som låg här ute på en pall. Lite olika grejer faktiskt. Och jag har varit och hämtat ett paket hos tryckeriet. Och nu är det mycket på gång här nu. Jag håller också på att laga lite lunch där bort. Så den får sköta sig själv en stund. Nu ska vi se, vad vill jag berätta om det här nu? Alltså jag tycker det är så roligt. Nu ska vi kolla här. Lin. Det låter som att det är julafton. Ja, det låter som det. Det känns som julafton också. Det är paket överallt. Allting så himla kul. Och snart kommer tomten. Och det är fredag. Och vi ska ha live ikväll. Och det är så mycket som är kul på fredagar. Och speciellt idag, känner jag. Ska jag vända på kameran så ska ni få se en grej här nu. Linda. Vad gör du? Du jobbar i packen nu. Nej, det låter... Alltså när jag typ gick i femman så gjorde jag praktik på en pizzeria. Ja. Då fick man vika pizzakartonger och det här såret. Det ser ut som att du gör det också. Bara, åh, titta, så Linda vika pizzakartonger och adret. Nej, för i leveransen kom idag så fick vi emballaget för våra brev eller paket som vi ska börja skicka ut med våran merch. Och vi har ju också fått vår första leverans av merch. Kolla! Innan. Ja, den där visar du. Och här, nu ska vi se. Här har ju nu kommit, vadå? Tröjor som är beställda, kolla. Den här ska postas idag. Ja, titta där. Det här tycker jag är så kul. Var en bild på dig? Ja, det var en bild på mig. Jag tycker det är så kul att någon köper en tröja med en bild på mig. Wow. Och Erik och Linda. Vet ni, här har ni beställt av alla mig. Ja, inte för mig. Nej. Då får du vara jätteglad över det. En bild för Linda. Alltså är det inte julafton så säg. Och vad har vi mer? Jag har hämtat ut en mugg. Den här är helt otryckt. Men jag har hämtat ut den för att kunna måtta den här. Och se vad vi behöver ha för emballage att skicka dem i. Så. För de här la jag upp på webbshoppen igår. Med olika tryck och så då.
Och vi har ju, det här är en del av det som är beställt bara, för de har väntade leverans till tryckeriet också. Vi har ju hetsat på dem jättemycket, men de har inte hunnit fått hem allting. Det var väl färgen på den rosa som fattades? Ja, det var det. Jag gnällde lite över själva nyansen på den. Ja, precis. Det var, så nu var de tvungna att beställa hem en ny. De har beställt hem en ny rosa färg till oss, enkomt för att vi ska kunna få rätt och riktigt som vi vill ha det. Så att det kommer på måndag, lät det som. Det skulle ha kommit idag, men på grund av snökaos där, så så kom det inte. Tänk hur mycket man kan skylla på. Ja, men de kan skylla på corona eller snö. Det går alltid att skylla på. Men nu har ju det kommit. Men ska vi göra reklam för Pack och Plock lite så här utan betalning eller någonting? Ja. Så levererar de alltid. Alltså ja, vi de... bor långt bort och jag vet inte vad. Mm. Men två dagar så är de alltid här. Ja, då, det tar... Oavsett om det är corona eller om det är ja. Snö. Det är ja, de klarar allt. Tack ja. För det. Alltså de levererar. Så vi har ju fått våra emballage. Nu kan vi börja skicka ut och vi ska packa det här. Och så ska vi ut på byn och så ska vi posta. Så det borde komma till våra kunder på måndag. Ja. Eller hur? Här, om nu inte är det snökaos. Eller för mycket corona på vägen. Vi får se. Men det, alltså det är så kul att få börja posta det här nu äntligen. Alltså från ingenting av merch till att vi får iväg våra första produkter så har det gått en vecka och fyra dagar. Mm. Va? Vi har gjort tre beställningar till tryckeriet. Ja, det har vi. Ja, han sa det idag. Ja, det är jättekul att det kommer in beställningar och vi ska bara se så att vi får någon slags ordning hur vi ska beställa och vad de ska lagerhålla och om vi ska lagerhålla något och så vidare. Alltså, var ni inte nöjda? Ja, kanske inte med att vi skickar små beställningar varje dag så här, utan mer kanske att... Fast, om man får hur ska... små beställningar... Så, alltså, ja, de var inte så jättesmå. Jag tänker, då kunde han bara nej. Samla ihop dem. Ja, nej, men han tycker väl... Eller, han behöver inte så trycka dem kanske varje dag. Nej, men jag sa det också så här, att vi kanske behöver se över vad är det som kommer att gå och vad kan man beställa hem mycket av så att det finns. Mm. Typ så. Jag beställer hem mycket nyckelband idag till exempel. Därför, och det har inte jag sagt till dig, men nu har jag gjort det. Därför att, och så står det på andra sidan. Ja, och har kameran igång så jag har vittnen. Vad kul! Eller hur? Ja. En annan sak som jag också har på gång där nu, det var att vi, eller det var faktiskt hans idé, att vi behöver ha egna tags till kläderna. Och det kan de fixa där till ett väldigt bra pris. Ja, men det ville jag prata om. Jag trodde inte man kunde få en färdig. Inte fastsydda, utan sådana som man hänger fast med snöre. Sådana. Jaha, sådana som du knyter. Ja, typ, sådana tags med... någon text och någon bild och alltså att han, då, det kunde de ordna fram så att de kan. De kan allt och då sa jag då ska jag ta upp det på vårt möte hemma. Det låter så himla seriöst. Vi ska ha exakt styrelsemöte nu igen. Nej, men så att det tänker jag att vi ska ordna med så att vi får tags och vad vi vill ha på dem om det ska, ja, vi får fundera på det. Någon text, kanske en länk, kanske en jag vet inte, en QR-kod, ingen aning. Vi ska fundera. Mm. Eller allt. Eller allt. Bara gör en jättestor tag stor som ett A4. Så får... lådan. Ja, visst, vi måste måtta efter lådan bara så att den får plats. Ja, nej men så. Det är mycket på gång och jag vill prata på här. Ja. Men det har också kommit ett paket med... Jag vet inte ens vad det här är. Vad är det här? Vet du? Va? Ja, du har tjuvhandlat för att jag känner inte. Jag tycker att nu har jag öppnat, eller vi har vet ungefär vad det är. Där i hallen förresten står det också lite grejer som har kommit. Det är så stort paket där med rör. Men det här är ju, vad ska vi ha rören till? Va? Da-da-da-da. Det får ni gissa. Men vad är det här för paket då? För jag har inte varit med på att beställa någonting från, vart är det ifrån? Amazon. Amazon, okej. Okay. Amazon. Ja, för jag sa Amazon och då börjar de här ungdomarna i huset och låta konstigt. Hur uttalar du Amazon egentligen, mamma? Jag fick inte säga Amazon. Ja, nej, det är så, ja, det är så himla nummer. Men, jag... Du får kolla vad det är. Ja, bra. Yes, julafton var det ju. Nu ska vi öppna och kolla. Ska jag hålla kameran? Håll kameran. Ja, precis. Så jobbar en stund. Ja, det är en bra idé. Mm. Nu ska vi se vad det här är. Vad har vi gör när jag får se vad det är. Nej, vet jag. Amazon. Och vad... Jag tror att det här är någonting som Linda ska organisera med. Ser ut som... Det ser ut som att vi har, för det här ser ut som burkar på förpackningen, eller hur? Mm-mm. Det är så spaghetti, bönor, socker,
torkad frukt, M&M. Alltså M&M är ju ganska gott, ja, i och för sig. Jag tror att vi behåller M&M. Vi behöver inte ha torkad frukt, för det äter vi inte så mycket. Nej. Kakor, ja, bra idé. Bönor har vi inte så mycket, men vi kan inte flingar kanske. Ja, ja, kanske hellre. Ja. Men det är ju en egen penna med, som jag tror att man kan välja lite grann. Ja, man får en penna. Det är i alla fall 7 stycken i varje. Ja. Sådana. För nu ska här vad det var organiseras. Ja, men det där skafferiet. Ja, jag förstod det. Därför att det här skafferiet städade vi här en vecka tillsammans med er. Och det är så svårt att ha. Och vi svär varje dag, ja, över det. Det är det. Ja, men jag hittar ingenting. Vart är det här? Vart är det? Var har vi det här? Så att jag tänker att det här kan bli en väldigt bra grej. Och det kommer medföra att ni får följa med på lite organisering i skafferiet. Men jag tänker att vi kanske tar det någon annan dag än idag. Ja, det blir inte idag, därför att vi har för mycket på gång redan. Så att vi måste lägga det här åt sidan. Det kan bli så att vi spelar in under helgen kanske. Det tänker jag. Ja, det blir det. Yes. Jag kan inte vänta så länge. Nej, alltså, vi spelar in där imorgon säkert, tänker jag. Och så får ni hänga med på organisering i köket. Bra! Nu kör vi på. Jag måste äta någonting också. Vi får laga lunch. Hur går min mat? Ja, men jag vet, jo, men den puttrar på sig. Det är helt lugnt. Den sköter sig själv. Mm. Laga klart lunchen, äta, packa det här. Vi ska lägga oss. Alltså, om en timme ska vi vara på banken. Just det, vi är på banken. Och jag är svettig också. Men gud, för jag skottade snö. Du får ragga duscha lite snabbt. Okej, nu kör vi på så att vi kommer iväg ut. Vi måste på banken för att ha möte med dem så att vi får den på banken. Nu är det go. När man kommer till parkeringen och de har lagt en snöhög mitt i. Ja, lite grann. Ja, men alltså, gud. Vad håller de på med? Varför har de lagt det här? Ja, precis. Lagt det bort det. Alltså, det där var en butik där bakom den där snöhögen. Den syns inte ens. Nej, och jag tycker det är lite, alltså, jag vet inte. Det är inte superbra, för det syns som att det ska vara så. Nej, jag har faktiskt ute och pratat med den när jag jobbade där dagen och sa att de får gärna flytta på snöhögen om de har lite tid över, för att alltså, vår butik syns inte, och till slut så kan vi inte ens komma in, för att vi måste gå som in en snögrottig gång för att komma in till ingången. Det är lite trixigt med de här som kommer med rullator och sådär. Ja, jag vet inte om de var på min bana och tyckte att jag kanske bara var lite grinig, men jag känner att ska det funka så måste man komma in i alla fall. Så dog ju batteriet i bilen också då, så att vi kunde inte filma något mer där. Jag tror att det här kamerabatteriet är lite känsligt för kylan, för att det dör väldigt snabbt om man är ute. Men i alla fall så är vi hemma igen och har gjort några ärenden. Vi har handlat lite till middagen, vi har varit på banken, vi har köpt blommor som vi ska... dels har jag en kruka, nej vet inte, en vas heter den där, inte kruka, som vi brukar ha. Vi har köpt eukalyptus. Sen köpte jag också en guldranka. Jag trodde aldrig i mitt liv att jag skulle köpa en guldranka faktiskt. Men Linda la ut och frågade om tips på vad skulle vi göra i köket runt fönstren. Och så såg jag att någon av er hade kommenterat, det var på Instagram, hade kommenterat att, ja men lagt ut någon bild, och så såg jag att det var ett likadant kakel som vi har i köket. Och det var väldigt stilrent och enkelt, men det var också en guldranka som så satt runt ett fönster. Alltså, då tänker jag att, oj, senare mycket skit var på bänken, ja hur som helst. Då tänkte jag att då skulle man sätta den här krukan med guldrankan på den här hyllan. Och så... Nej, nu kommer Linda.
Ja, jag pratar inredningstips med henne utan henne. Utan henne, det var inte schysst. Nej, men att man ska sätta den på den här hyllan och låta den klättra liksom runt ett fönster så här någonting. Och där har vi en vacker dragning av rör som den skulle kunna vara täckad. Och det hade varit fint. Ja, det kommer jag på nu när jag pratar, det var inget jag hade bestämt. Men, ja, eller någonting åt det hållet i alla fall. Jag tänker att den skulle göra sig bra här inne. Men det som är det att den är ju inte så stor än. Så att vi måste börja få dit den och se om den vill växa. För att den kommer liksom inte ens att komma till fönstret. Så om ett par år kanske? Ja, nej, de växer fort, guldranker, det vet jag. Jag är ju uppvuxen på 80-talet. Och där uppvuxen på en guldranka? Jag är uppvuxen på en guldranka. Jack och Björnskälken, har ni läst den historien? Det är jag det, fast han på guldrankan. Nej, så här. Mamma hade mycket guldranker när jag var barn. För det var modernt då. Och jag minns att de här växte jättefort. Och man kunde ta sticklingar av dem som också växte. Min mamma jättefort. Sankt Paul. Ja, men din mamma är ju lite äldre än min mamma. Hon är Sankt Paula-generationen. En helt värdesblomma egentligen, ja, det ser inte ut. Nej, men hur ful är inte den då? Alltså den är platt, den är inte så för krukan. Nej, den syns ju inte. Sveriges eller världens du mest... Du tänker bara jorden. Men, ja, mest värdelösa blomman som finns är det. Alltså, ja, varför ska man ha en marktäckare? Alltså en sån blomma som... Men inte i fönstret. Nej, men varför ska man ha en sån i en kruka i ett fönster? Nej, jag vet inte. Nej, helt värdelöst. Jag vet, min mamma hade också den här Sankt Paul, minns jag. Men jag tyckte guldranken och monstren som hon nej, hade. Nej, monster är inte fin. Yeah. Och guldranken och monster är ju lite samma kategori av blomma tycker jag. Alltså, sådär. Ja, så det. Och nu, det är säkert många som har guldranken nu och nu ska vi också testa det. Ja, men det är okej. Ja, bra. Så jag tänker att vi ska se om vi får den att växa sådär fort. Jag såg en jättefin ampel på blommafön också, bara en. Ja, och sen så behöver vi en lampa i fönstret. Då var ju problemet hur vi ska organisera. Vi ska Pinteresta lite grann, tror jag. Pinterest-knarka kan man göra det. Ja. Heter det så? Det är det nya. Det är det nya. Vi säljer för hemmet. Knarka. Ja, precis. Vi har ju ett hem redan. Ja, men det både utan jul och med jul. Så ja, att vi överlever med det ju. Ja, så nu kan vi det... öva på Pinterest. Precis. Så att... Det såg för hemskt ut. Ja, men jag sa det nyss också. Men när jag skulle visa, men hur ser det ut? Vad alltså, vill ni se verkligheten hemma hos Polly-familjen en fredag klockan 14:45? Så ser det ut så här. Det här var med dig. Vart det med mig? Ja, när jag bar in grejerna. Så här, ja, men det här var ju posten jag bar in. Det här är ju packningen. Så, alltså nu håller vi på att packa ordrar ju. Och så... Jag ligger ordboka. Om man vill lära sig jämska. Och vad har vi mer här på bänken? Jo, vi har ju också min väska full med grejer. Alltså jag bär ju runt på Sveriges tyngsta väska varje dag. För jag har alltid så mycket som jag måste med mig. Vi har också, just det, vi var... Du har större handväska med mig. Ja, det har jag. Vi var också på cigarraffären förresten. För att till lördagsquizen. Vi håller på att fixa en goodiebag. Ja! Strömsens cigarraffär kommer få sponsra lördagsquizen. Eller hur? Ja, det får bli bra. Så vi håller på att göra, vi ska packa ordning en sån här låda, va? Ja, jag tänker det. En goodiebag som vinst på lördagsquizen. Så det kan ni också se fram emot att vara med på. Vi sänder ju live 21:30 på lördag och då kommer det vara quiz. 22:15. Men ni är från början? Ja, det är klart ni är med på liksom allting innan. Och försnacket och eftersnacket och allting. Men det är quiz 22:15. Bra, då har vi fått det sagt också. Så, vi tackar för att ni har kollat på den här vloggen. Kom ihåg att tumma upp videon, prenumerera på kanalen och så hänger ni med oss. Vi har ju hållit på med vloggvecka, så det kommer ju ut en vlogg nu, en vlogg imorgon och en vlogg på söndag också. Innan vi tar varje dag, för på söndag avslutar vi vloggveckan och sen blir det onsdag igen. Vi vill kolla på alla. Ja, vi kollar, men det är väl bra att vi får vloggveckor. Då blir det såna här snabba grejer. Det kanske inte blir så jättelångt och jättemycket idag. Men det är det som blir vloggveckor. Att vi, ni får se det som är vår verklighet. Helt, ja, vi är ju inte ledig liksom på det sättet. Nej, precis. Vi har inte möjlighet att göra på ett annat sätt. Typ. Nej. Eller? Nej, men så är det. Hoppas ni gillar det här nu och så ses vi på liven och imorgon. Alltså, vi ses nästan varje dag hela tiden. Hej då!